Jag låter kring mig som jag sa klart där. Men jag satte mig här med en godbit choklad. Vi har spelat in en annan podd. En podd? En annan podd? Vi har spelat in Crazy Town-podd. Eller? Jag spelade in en annan podd i måndags. TS Knas. Ja. Ja, jättebra reklam för dem. Det är det också. Lyssna på den, för den är en fantastisk podd. Mm. Du verkar en annan inställning först. Nej, det jag har ingen annan inställning. Jag tycker med hela mitt hjärta om den podden. Så lyssna på TS Knas. Med Soran och Petter Bristav. Ska vi hålla där? Aron Flams! Och Aron Flams. Jag visste det, jag skojar bara lite för jag vet att han skulle bli så upprörd när jag glömde honom. Det är det här med fokusen igen, den tappar hela tiden. Vi också.